Dr. Mikael och Lotta Engberg har varit ett par sedan omkring fyra år tillbaka. Det var i ett uttalande till Aftonbladet som Lotta Engberg, 60, avslöjade att hon skulle kunna tänka sig att gå på dejt med doktor Mikael Sandström, 65, som även kallas Soldoktorn. Doktor Mikael, TV4-profilen Mikael Sandström, Reds Anem, tycker jag är intressant. Honom är jag lite nyfiken på. Om han ringer kan jag tänka mig att gå på dejt, sa Lotta Engberg till Aftonbladet i början av 2020. Det dröjde inte länge förrän Dr. Mikael dök upp i TV4S program efter fem och svarade på om han hade haft någon mer kontakt med Lotta efter inviten. Via sms har jag haft kontakt med henne, så jag har fått en inbjudan till västkusten kan man väl säga, sa Dr. Mikael. Sedan dess har kärleken blomstrat mellan de två och de har kommit att bli ett av Sveriges mest omskrivna par. I en nytt filmklipp som Lotta Engberg delat på Instagram så kan man se hur hon och Mikael sitter på en uteplats. Mikael säger till Lotta, dagens fångst är inte att förakta. Eller vad säger du? Därefter gör de sitt berömda solglasögontrick som blivit deras signum. Fångsten som Mikael syftar på är en stor mängd krabbor som de fiskat upp, vilket tyder på att de håller till på västkusten. Filmklippet har väckt en hel del positiva sommarkänslor bland Lottas följare. Helt underbara är ni, skriver en person i kommentarerna. Åh, krabbor! Så gott, skriver en annan. Ni två är ju finaste fångsten, skriver en tredje person. Ni är för härliga, tycker en fjärde.